Och varmt välkomna till vår föreställning. Jag heter Leia och det här är Nora och Kiwi. Och det här är då vårt gymnasiearbete som vi har jobbat på sedan september, oktober något sånt. Och vi fick ju en uppgift då, eftersom vi går dans så har ju vi liksom fått göra någonting praktiskt. Och vi vill göra någonting som vi tyckte kul. Så att vi har gjort en liten föreställning som också är en utredning, för vi måste ändå skriva. Men mer om det kommer sen. Ja, vi har fått äran att jobba med underbara dansare från våra underklasser och i vår klass. Dansarna heter. Från årskurs 3 har vi Sofia Rafiki, Nanna Dunder, Åke Adolfsson, Kira Skeppstedt, Maja Sedén Grossi, Alva Helena Nilsson, Lovis Fjällström Westman. Från årskurs 2. Vi är Kajsa Nelson, Miranda Nordheden, Moa Petersson, Matilda Tafrin Jäghult. Och från årskurs 1 har vi Signe Wilén, Lydia Fågelberg, Lindberg och Nora Lövdén. Ja, om ni har med någon mat eller dricka här inne så får ni jättegärna inte öppna det och ta det där ute istället. Och sen så vill jag säga att nödutgången finns här nere, 2 och... där uppe också, 2 stycken, om något skulle hända. Ja, tack så jättemycket för att ni kom än en gång. Så kör vi igång.
Yeah!
Thank you.
Nu ska jag berätta lite mer om enkäten och undersökningen.